Hej, nu ska vi ta upp modul 10 och då är det trojaner. Och i boken är det specifikt webbtrojaner, det är kapitel 5 i Innocent Code-boken. Men i den här föreläsningen kommer jag även nämna och gå igenom de klassiska infekteringsrisker och säkerhetsrisker som finns som man kan få i sin dator som virus och maskar och trojaner och sånt. Och sen avsluta med en summering och sammanfattning av kapitel 5 där i hur man kan tänka med just webbtrojaner och göra och koda för att skydda sig mot det. Men som sagt, i början så går vi igenom lite allmänt. Virus och andra elaka program. Datavirus, inte bara den senaste tiden, men den har den får jämt mycket uppmärksamhet i nyheterna, särskilt i nyheterna som har med IT att göra. Och datavirus är egentligen ett typ av ett program som har en elak syfte som ska göra saker som vi inte borde. Och många gånger så kan du läsa om virus och hur de fungerar i filmer och böcker och nyheter och så. Och det är oftast inte så förstörande som de vill få det att eller få en att tro. Och de kanske får lite mer uppmärksamhet än de borde. Det kanske kan vara så enkelt att det är kopplingen till ordet till människovirus. Eller vi själva blir sjuka, så upplever vi att datorn blir sjuk och seg och gör saker som inte vill och så vidare. Men trots allt det så är det faktiskt så att det är ett hot som ofta ska botas med att ha en uppdaterad operativsystem, uppdaterad virusprogram och så vidare. Och här kan vi se en liten flödesschema över de här olika jag kommer nämna. Vi sa att huvudpunkter är program som har ett elakt syfte, elakartade program. Så det är två sorter som är oberoende. Vi säger de behöver inget annat. Det är maskar och zombies. Nu kan man nämna vad de gör. Och sen de som kräver någon sorts host, alltså ett värd, för att de ska fungera. Bakdörrar, logiska bomber, trojaner och virus. De här fyra. Jag kommer att nämna alla de här. Och sen, som ni kan se den lilla grejen under, att tre av dessa, virus, maskar och zombies, är självreplikerande. Och därifrån kommer viruset, själva människovirus som vi infekterar oss med, som influensa eller liknande, har den förmågan att den replikerar sig själv. Den blir fler och fler i vårt system. Och så blir vi sjuka och feber och så vidare. Börjar med bakdörrar. Egentligen det handlar om är att som namnet antyder, att vi får en ingång in i datorn som är okänd, en bakdörr. Och oftast är det någonting som programmerarna har lagt in. Ett sätt och ett port att anropa ett program som används på en dator att komma åt den direkt. Kan användas många gånger av utvecklare och programmerare för olika syften när de håller på att utveckla. Men det kan bli ett stort hot när dessa bakdörrar finns kvar i programmet. När den slutligen produceras eller används i skarpt läge. Och om dessa finns och de är kända och man vet, om man upptäcker hur man utnyttjar dem, så kan det bli väldigt svårt att blockera dem. Och egentligen så är det bara att det krävs bra programvaruutveckling och uppdateringar för att bota detta. Och här är den klassiska. Har funnits sedan 90-talet åtminstone i massa olika versioner. Och det är ett program som heter Sub7. Ni kan googla på detta. Läs om det på Wikipedia och andra ställen och se vad den går ut på. Men det är ett program som kopplar sig till datorer. Och så kan du smitta en dator med en server. Programmet Sub7 kommer i en serverdel och en klientdel. Och så smittar du en måldator med servern. Och sen har du själv som hackar klientdelen. Och så kan du styra och göra saker på
på Moldartons dator. Båda bara roliga ska man inte uttrycka som, men vandaliseringssaker. Jag ställer till det och gömma bakgrundsbilder och gömma ikoner och så vidare. Till elaka saker som stänga av datorn, radera filer och så vidare. Men det är en känd bakdörrsprogram. Logiska bomber. En gammal variant av elaka program. Oftast är det kod som är inbäddat i riktiga program. Och så sätts de igång när vissa villkor uppfylls. De kan man läsa om då och då i media. Att en just elak program som heter ja, någonting vid ett visst datum eller någonting på 1 april eller andra kända datum ska utföra någonting. När vi gick i 2000-talet och så. Att olika logiska bomber skulle exekveras och explodera, om man ska uttrycka det så, med bombmetaforen där. Men om en fil finns eller inte, tid, dag, datum eller en viss användare loggar in, loggar ut eller vad det nu kan vara. Det är någon händelse som sker som får det. Och då triggas detta bomb och då sker skadan, vad det nu kan vara. Man kan modifiera filer, ta bort filer, radera hårddiskar och så vidare. Trojanska hästar. Namnet går ut på det gamla grekiska. Att det är en gåva eller någonting som ser riktigt ut men i slutändan har en helt annat syfte. Som den trojanska hästen i de grekiska berättelserna. Och då hade de, som det är känt, en stor trähäst som de gav som gåva som släpptes in i bakom muren helt enkelt. Bakom försvarets linje. Och så i hästen gömde sig soldater som öppnade grindarna sen så att de kunde ta över och vinna kriget och så vidare. Och lite precis, väldigt bra namn så att så fungerar dessa. Att det ser ut som ett helt vanligt program som du vill ha och använda i något syfte. Bildprogram eller text eller vad det nu är. Kan vara spel, skämt, ja. Något som man får dig att använda den. Men i slutändan så finns det små soldater gömda i programmet. Och när du kör programmet så gör den kanske som du vill, spela spel. Men samtidigt gör du andra saker som du inte riktigt hade tänkt dig. Och det som sker är att det låter en attackerare, den som har skrivit den trojanska hästen, få indirekt tillgång till saker som de inte har direkt tillgång till annars. Och de kan använda sig för att lägga virus i din dator. Lägga upp en bakdörr så de kan styra din dator sen och så vidare. Men används som ett sätt att komma åt någons dator för att göra andra elaka saker. Eller om de inte vill köra ett virus eller en bakdörr eller något så kan de bara rent av göra elaka saker direkt genom att ta bort filer, radera hårddiskar och så vidare. Zombie. Om vi kommer ihåg zombie var ett av de elakartade program som var oberoende. Det är de som kan ta över en annan dator över nätverket. Och sen kan den datorn bli en zombie. Det vill säga att den används för ett annat syfte utan att den själv vet. Den tas över och får ett zombie-liknande beteende. Och det är väldigt vanligt att med hjälp av zombies så tar en elak person över många datorer. Och kan få dem att agera som han vill samtidigt. Då kan man köra en DDoS, Distributed Denial of Service. Till exempel så kan du få stora kända sajter som Amazon, eBay, Microsoft. Du får alla dessa zombiedatorer att samtidigt fråga efter webbsidor till exempel från dessa sajter och blir förfrågningar så många samtidigt att du får webbservern att krascha. Och då är det en DDoS
DDoS, Distributed Denial of Service. Och det kan man göra med hjälp av zombies. Virus, gammalt slätt virus. Ja, det är kod som utropar sig själv och som jag har nämnt några gånger. Det är som ett biologiskt virus som du får i kroppen. Den fortplantar sig och har i sig någon sorts payload, någon sån som ni ska göra. Så den innehåller själva koden för att kopiera sig själv samt kod för att göra någon sorts attack, för att göra något elakt helt enkelt. Viruset brukar ha några faser som det kallas, fyra stycken. Dormant. Då ligger viruset i din dator. Den är installerad så att säga. Men den väntar på någon sorts händelse. Någonting att få viruset att göra något. Återigen, kan vara ett en fil upp som eller ett visst datum eller tiden träffas och så vidare. Propagation. Då sprider viruset sig helt enkelt till andra program eller disk. Triggering, själva utlösandet, att viruset gör det som den ska eller det som den tänkte göra. Och sen execution, exekveringen, att själva payload exekveras. De flesta virus är särskrivna. Så de kan göra en viss sorts attack på ett visst operativsystem eller ett visst program. Ett visst program, och då har vi den här som är känd, att de flesta virus påverkar Windows PC, Windows operativsystem. Och det är för att både Linux och Mac, som man kan ha en stor diskussion om vilken är säkrare och så vidare, men de kör oftast security by obscurity, det vill säga de är säkra för att de är så få. Jag kan inte exakta siffror, men kanske Linux-operativ som desktop har 1% av marknaden. Apple-datorer, Mac, har kanske från 5-10%. Jag är inte riktigt koll där. Men så är resten Windows. Då pratar de om 85-90% i Windows. Och då skriver de flesta virus till just det operativsystemet. Och eftersom du måste skriva dem till en viss operativsystem och så vidare, så ignorerar de Linux och Mac som är så små. Återigen, security by obscurity. Och oftast utgör de någon sorts känd svaghet i operativsystemet, webbläsare, e-postprogram, vad det nu kan vara. Och här kan vi se bara ett väldigt enkelt program på hur en video skulle kunna se ut. Då har vi olika subrutiner som motsvarar de här olika stadier vi hade. Infect executable, så leverera payload där, do damage, infekterar, gör det som den ska, trigger, pull, det vill säga gör det när den här, du har kod, ett visst datum inträffas och så vidare. Och så ser man att i main att man anropar de här infect executable, och sen om den här utlösande händelsen har hänt, och sen ska vi göra det vi har tänkt göra. Och så loopar den igenom och fortsätter så. Så grundalgoritmen kan se ut så här. Varianter av virus finns många. Jag rör upp några här. Och olika varianter av virus. Så har du den här konstant kamp. Det är som det gamla USA och Ryssland, som man hade en kamp med kärnvapens missiler och så vidare. Nu är det mellan virusmakare och antivirusmakare. Och ofta ska man klassificera virus utifrån hur de utför sina attacker. Det är parasitvirus som utser återigen det biologiska som en parasit. Den lever på något annat. Minnesresistenta virus, bootsektorvirus som lägger sig i bootsektorn och bootar datorn, en elak variant. För även om du deletar den när du kör operativet, när du bootar om, så får du den igen. Stealthvirus som gömmer sig, polymorfiska som ändrar sig, makrovirus och så vidare. Ett makrovirus
är kod som läggs till en viss datafil. Tolkas av det programmet som man ser i filen. Det klassiska som man gjort i det här fallet är olika makron som man har skrivit. Det är ett skriptspråk, om vi tar Word och Excel, VBS, Visual Basic, eller VBA heter det, Visual Basic for Applications. Det är små skript som exekveras om du har aktiverat det i Word och Excel, Microsoft Office-produkt. Och det som blir jobbigt med detta är att koden kan bli plattformsoberoende. Eftersom det körs av Excel och Word, så om Excel och Word funkar på datorn så funkar viruset. Och det här är en av de absolut största varianterna. Och sen den här gränsen mellan vad är data och vad är program gör antivirusuppgiften mycket svårare när man upptäcker de här. Vad ska man ta bort och inte ta bort? Eftersom det är en del av en mycket större helhet. Och då får du den här klassiska diskussion och avvägning mellan användbarhet och säkerhet. Och om ni har använt ni har fått med Office-produkterna under åren, de var första versionerna som 95 och så, då kördes macros, jag tror det var default att det var påslaget de kunde köras. Och sen över tid så fick du godkänna om de fick köras. Och nu i 2007, den senaste varianten av Microsoft Office, så har filer som innehåller macros ett helt annat filändelse och hanteras på ett helt annat sätt. Så det är någonting som konstant att Microsoft konstant försöker motverka. Men det är ett stort problem. E-postvirus känner de flesta till, misstänker jag. Det är virus som fortplantar sig och sprider sig med hjälp av e-post. De menar oftast någon sorts makrovirus. Det vill säga att någon skickar en e-post som innehåller en Word eller Excel-dokument som har ett makrovirus i sig, en virus i en makro. Och den sätts igång när man själv sen öppnar Word-dokument eller Excel-dokument. Eller ännu värre, i de flesta e-postklienter så kan du förhandsgranska innehållet. Och förhandsgranskningen av e-post i e-postklienten kan orsaka att viruset körs. Och målet är oftast Outlook, Microsofts e-postklient, och Word och Excel-dokument. Och här kan vi se hur det gick till med en av de stora som heter Melissa som spred sig. Första steget, du får en infekterad fil. Andra steget är att den plockar din adressbok i din e-postklient. Och sen skickar du en e-post till alla som du har med den här infekterade filen. Så sprids den som löpeld. Och det krävs bara någon eller några stycken för vidare detta. Så är det en pandemi direkt med det här viruset. Maskar, de fortplantar sig, men de infekterar inte program. Sprids normalt över nätverk. De kända är The Morris Internet Worm 88. Ledde till skapandet av CERT. Det använder sig av varje användares distribuerade rättigheterna och utnyttjar sårbarheter som finns i systemet. Kan användas för att skapa zombies som vi pratade om förut och återigen och sedan ta över de här sovande datorer som har dessa program i sig för att utföra denial of service-attacker. Oftast utnyttjar man de datorer som inte är uppdaterade, icke uppdaterade datorer, men som är påslagen hela tiden uppkopplat mot nätet. Maskar har ett tillvägagångssätt och lite faser som är väldigt likt virusen som vi pratade om. Dormant, de ligger och väntar. Propagation, sprider sig. Triggering, någonting händer så gör den ska och execution är själva utförandet av det elaka, vad det nu kan vara. Masken Morris, mest känd, skapades av en kille som heter Robert Morris. Och målet med den var att attackera Unix-system. Och den använde sig
av olika sätt att sprida sig. Lösenords knackning, eller knäckning heter det, av din lokala lösenordsfield i etc password, PASSWD. Buggar i fingerdemonen. Och sen buggar och bakdörrar som fanns i mailprogrammet SynMail i Unix-system. Och sen så länge någon attack lyckades så fortsätter attacken. Sen kommer vi till slut till webbtrojaner som kapitel 5 tar upp. Det finns några kända exempel som nämns i boken. Jim Fulton i maj upptäckte och kallade den för Client-Side Trojans. Bucktrack 2001. Cross-Site Request Forgeries. Session Writing 2004. Det går ut på att du lurar folk. Precis som en trojan. Du tror att det är någonting bra, men egentligen göms det något elakt. Och du lurar folk att göra detta. Och till exempel följer en URL som i slutändan visar sig göra något som inte har tänkt. Eller skicka autopostande som är automatik postdata sådana formulär med andra sidoeffekter. Och sidoeffekterna handlar om att göra någonting på webbservern, på servern som inte var tänkt förstås. Den första varianten som man kan lura folk med. När vi kör URL-besök med Git. Om det är någon som har en sida som tar emot data. Till exempel vi har någonting add.jsp. Och så kan vi skicka I am a terrorist eller ja, något elakt. Skicka ut den länken på en diskussionsforum. Men med redirects så kan länken se ut som det står i andra exempel. Badguy.example, nice joke. En länk till en skämt, bild, roligt program till din mobil, ringsignal, vad det nu kan vara. Men med redirects i den så skickas du från just den länken som verkar bra till en länk som gör något helt annat och är mer elakt. Och då har vi gjort en webbtrojan. Att vi har paketerat någonting att se ut som något som folk vill ha och sedan gör vi något elakt. Det var URL-baserat, men formulärbaserat så kan man egentligen göra samma sak. Att vi tar ett formulär och så stoppar vi in den autopost det här formuläret. Till exempel till add.jsp, nu är metoden post. Då kan vi lägga in, ändra deras formulär och skapa en hidden fält som har något värde. Och så med ett script så kan vi köra den och submittera den. Document F1 submit. Det vill säga dokument och rotelement i DOM. F1 är namn på formuläret. Och sen anropar funktionen submit. Så skickar vi våra egna innehåll. Och det hemska är att det här fungerar överallt. Nästan. Ett annat exempel på detta. Om vi skulle ha en banksite, det klassiska man utnyttjar, det handlar om pengar här. Att vi kan ändra i vissa fält och submittera så att pengarna går till ett annat konto, en annan person och så vidare. Till exempel. Lösningar för att bota mot de här. Man skulle kunna göra att varje gång man skulle skicka någonting till webbservern så frågade man efter autentisering, något lösenord, någon krypteringsnyckel eller vad det nu kan vara. Så och vi kunde bara fråga hela tiden, är du säker vi gör detta, då får du ange lösenordet igen. Detta i längden är inte hanterbart från användarvänlighetens synpunkt. Att användaren tröttnar, att vi ska autentisera för varje liten sak som man gör. Om man inte har det så skulle man kräva att vi från servern skickade en speciell text och bad dem att skriva in texten och göra någonting. Men de vill inte ha de här extra steg. Och att bara säga ja eller nej skulle inte funka. Problemet är att någon erbjuder någonting för oss och våra vägnar.
Och lösningen som presenteras i Innocent Code, när någonting ska ske. Vi måste se till att det kommer från klienten och inte från någon annan. Hur gör vi detta? Då har de några exempel med någonting som de kallar för tickets, biljetter. Och då fungerar de så här. Att på webbservern i vår webbserverkod, varje gång vi får en förfrågan, så slumpar vi fram ett unikt identifierare, ett slumpat tal som vi ska kalla för ticket. Det kan vara tal, bokstäver, men någonting som är unikt som servern skapar. Och vi knyter den till den förfrågningen på webbsidan. Det vill säga, vi knyter den till klienten. Och det kan vi göra genom att gömma den i ett hidden fält, om det är ett formulär. Eller att begränsa den i i URL:en med GET. Och sen varje gång vi får tillbaka ticket så sparar vi den i en session. Och så kan vi kolla att de stämmer överens och sen även kontrollerar vad de vill göra. Ta bort någonting, lägg till någonting och så vidare. Och sen för varje incoming request, vi skapar en string som beskriver detta. Och så går vi igenom ticketburken, det vill säga alla sessionsobjekt som har de här slumpade tal. Och så kollar vi att det här slumpade talet jag skickade till klienten stämmer med den slumpade tal som jag har på servern i sessionsobjektet. Om de stämmer så vet vi att det var ett riktigt händelse, riktigt action som skulle utföras. Sammanfattningsvis, för att undvika webbtrojaner, jag sammanfattar inte den första delen, för det var mer bara information om olika elakartade program. Så kan ni själv googla och söka vidare om ni är intresserade av just virus som maskar och zombies och så vidare. Men för att undvika webbtrojaner, vi kan kräva manuell autentisering som heter det. Det vill säga, vi kan kräva att de matar in sitt lösenord. De ska göra massa olika saker. Det kanske gäller i vissa sammanhang när det gäller pengar och sånt, att vi vill det. Men det kan inte vara för ofta, för då orkar jag inte använda det mer. Eller så kan vi implementera någon sorts unik identifieringssystem som i boken de kallar för tickets. Att vi på något sätt skapar unik identifierare, siffror, strängar, någonting. Stora och komplexa som är svåra för hackare och lista ut eller bara ha lite tur och komma över. Och så skickar vi med dessa till klienten och sen när klienten ska utföra någonting så kollar vi vad de skulle göra och att den här slumpade ticket eller tal eller sträng matchar något som finns på serversidan i en sessionsobjekt. Så är vi hemma. Tack och hej.